Kristdemokraterna. Du har skrivit ett öppet brev till Mona Sahlin med en rad frågor i det här ärendet. Vad är det du vill ha svar på? Det första jag vill säga det är att jag tror inte för ett ögonblick att Mona Sahlin eller Socialdemokraterna som parti har några skumma syften i det här avseendet. Här handlar det om att en ledande företrädare, Irma Reepalu är inte vem som helst, genom en rad konstiga uttalanden har haft alla möjligheter att förklara sig och lägga till rätta och be om ursäkt för det han gjort fel. Ändå trasslar in sig i uttalande efter uttalande som gör att man lägger skulden på de utsatta. Att man använder uttryck som används på ett sätt i andra sammanhang som ingen av oss vill bli förknippade med. Och det här måste få sitt slut för Malmös skull. Men vad ska Mona Sahlin göra åt saken? Jag tycker att Mona Sahlin dels så är jag jätteglad för den här möjligheten. Och jag tror Mona är det också för att kunna förklara var Socialdemokraterna står i den här frågan. Men jag tycker också att det är dags att Ilmar Reepalu, som är en av de högst uppsatta Socialdemokraterna, klarar ut en gång för alla var han står i de här frågorna. Det får inte finnas skuggan av misstanke om att han har några andra syften än att... Innan Mona Sahlin frågar ska jag bara säga att vi har på agenda bjudit in Ilmar Reepalu hit. Han var bortrest och därför har vi intervjuat honom. Så. Hatbrotten har ju vuxit under ganska många år, inte bara i Malmö utan i många delar av Sverige. Det har drabbat muslimer, det har drabbat homosexuella och det drabbar judar. Jag har jobbat hårt de år jag har varit partiledare med dialogen med den judiska församlingen runt om i Sverige och även andra religiösa företrädare. Direkt när den här diskussionen uppstod, då åkte jag ner till Malmö. Jag har suttit ner med den judiska församlingen. Fått många samtal också med Ilmar. Ilmar är ingen antisemit. Han har gjort mycket olyckliga uttalanden. Som jag tror han är mer olycklig över än många andra själv. Han har bett om ursäkt och det ska han göra. Han har också startat ett dialogforum nu i Malmö. Som borde ha skett tidigare. Därför att både Göran Hägglund och jag vet att det här är ett problem som har funnits länge. Så jag skulle också önska när Göran Hägglund undrar om socialdemokratins syn, för det är verkligen så, det finns ingen anledning att ifrågasätta den, men också vad regeringen kan göra. Jag tror själv att det vore viktigt att till exempel ta initiativ för att de judiska församlingarna runt om, även muslimska, får hjälp med säkerhetskostnaderna, vilket är en väldigt tung börda för många. Den typen av nationella insatser skulle jag vilja efterlysa. Innan vi kommer dit, vad säger de svaret här? Räcker det? Alltså det som är problemet är ju att för det första så visar det sig att kommunalrådet i Malmö, vi pratar inte om vem som helst, visar sig vara okunnig om de här förföljelserna som vi som har följt inrikespolitiken i stort väldigt länge visste förekom tyvärr i alldeles för stor omfattning att i Malmö. Att hatbrotten förekommer, menar du? Ja, absolut. Och att den judiska församlingen där har varit utsatt under mycket lång tid och enskilda personer som också visar sig inslaget. Det andra är ju att Ilmar Reepalu i sitt resonemang har liksom vänt sig mot de som har varit förföljda och hotade, trakasserade för att istället ta upp frågan om Israels agerande som självklart ska kunna diskuteras. Men det förringar inte eller innebär inte att människor har rätt till ett skydd i Sverige och att kunna känna sig trygga på gator och torg. Men vad ska Mona Sahlin göra åt här? Jag tycker att det är dags för ytterligare ett samtal, för det är ju uppenbart så. Och jag tycker att det är jättebra om Mona Sahlin för samtal med judiska församlingen där nere. Det behöver alla göra. Men det är uppenbart att det behövs ytterligare samtal med Irma Reepalu. För varje gång när han ska lägga till rätta så kommer det ytterligare grodor som skapar bekymmer i det här sammanhanget. Och det här är inte vilken fråga som helst. Vi pratar Mona Sahlin, inte... är det okunnighet som ligger bakom de här uttalandena från din partikamrat? Delvis, och det har också Ilmar Reepalu själv sagt när det handlat om hur många judar i Malmö som har varit utsatta. Och det är självfallet någonting som han borde veta och som han också tar på stort allvar. Och jag tror nog det är viktigt att både Göran Hägglund och jag går från ord till handling i de här frågorna. Därför att hatbrotten har vuxit många år. Och frågan är nu inte bara vad kommunalråd runt om gör, utan också vad regeringen gör, vad vi som partier gör. Och också att det handlar om uttalanden från ganska många politiker som är okunniga och ibland spär på. Men det finns också i ditt parti. Det är något vi alla behöver hålla. Men hur kommer det sig att Ilmar Reepalu som är en av Sveriges ledande socialdemokrater är så okunnig i de här frågorna? Ja, men, nu låter det som att han är okunnig i alla de här aspekterna. Det är han självfallet inte. Men däremot hur många hatbrotten har varit i Malmö mot judar. Det har han själv uttryckt
tycker jag, på ett förvånansvärt sätt. Är det okunnighet det här handlar om? Ja, alltså, det är klart att är det inte okunnighet. Alltså, jag tror möjligen att det är på det viset. Att Ilmar Reepalu har gjort uttalanden som bottnar i okunnighet och att han inte riktigt kan värdera orden i de här sammanhangen. Och så blir han lite för stor för att backa hem och be om ursäkt för det han har gjort. Och då blir det alldeles knasigt. Det andra alternativet är ju att han inte vill stöta sig med andra grupper i Malmö och att det är det som skulle vilka vara förklaringen. Vilka grupper är det? Alltså, i Malmö så finns det en väldigt stor gruppering som demonstrerar mot Israels agerande. Och det har man all rätt att göra. Vilken grupp talar du om här? Ja, vi talar om vänstermänniskor, vi talar om muslimer, men här gäller att inte Ilmar dra några ut efter och fiska röster bland muslimer. Då vill jag bara säga, nu blir jag upprörd, Göran Hägglund, de allra flesta kristna som muslimer är för yttrandefriheten och emot hatbrott oavsett vem det drabbar. Att just där lite antyder att gruppen muslimer, som du uttrycker nu, skulle acceptera eller till och med vara för att judar blir utsatta. Min bild är den motsatta. Jag sitter i dialogforum med tillsammans muslimska, judar och kristna. Och de har samma bild, de ser samma fiende och de har samma uppdrag. Nu tycker jag att du gick över gränsen. Så låt oss backa tillbaka till hur vi bekämpar hatbrott gemensamt. Det är att han inte lyckas backa hem och säga jag har gjort fel, jag har sagt fel, jag ber om ursäkt för det. För varje tillfälle han får så lyckas han ju kräcka ur sig nya grodor som skapar en osäkerhet omkring detta. Då tycker jag att du ska be om ursäkt nu, därför att du står och påstår att gruppen muslimer nej, skulle alltså ha något intresse av att det kan ge sig på judar. Det kan vara obehagligt för honom att ta ett sådant ställningstagande eftersom han kanske ser det på ett annat sätt. Men jag vill inte att det ska vara så. Jag vill att han ska vara entydig i det här sammanhanget. Får jag fråga dig en sak, Göran Hägglund? Du har skrivit ett öppet brev till Mona Sahlin. Är det verkligen lämpligt att göra partipolitik av jag den här känsliga frågan? Jag vill inte göra partipolitik av detta. Jag tycker att det är viktigt att varje parti i Sverige som gör anspråk på att finnas i riksdagen eller som finns i riksdagen är alldeles entydiga. Det här är så stort värden som står på spel, som inte handlar om kronor och öre, utan om demokratiska värderingar. Men Göran Hägglund började säga att han hade ingen som helst anledning att misstro socialdemokratin. Nej, det vill jag inte och sen göra. Så sväljer han tre gånger och låter ändå som om det är det som är problemet. Ja. Och ja, men det måste mycket. Finnas någon förklaring till varför Ilmar Reepalu fortsätter att uttala sig på det viset. Och en förklaring varför inte regeringen gör mer själva. Vi behöver Tänker göra mer, absolut.